Ja, då skulle vi... Först vill vi också tacka igen. Tacka för att vi har blivit inbjudna till de här seminarierna kring Open Science. Och ska du säga vem du är? Ja, men jag tror redan jag representerar. Ja, förlåt. Ja, jag är Fanny Forsberg-Lundell och som sagt docent i franska på romanska och klassiska och forskare inom franska som andraspråk. Ja, och jag är Inge Wartning, professor på vår institution sedan många år tillbaka. Ja, men då skulle jag ta och då kör jag igång. Det här seminariet handlar ju om att göra forskningsdata tillgängliga. Och vi har just etablerat en stor korpus och den har nu sedan ett år tillbaka kommit ut på webben så att säga via Språkbanken i Göteborg. Men vi tänkte ge, och då har vi en liten disposition här, en bakgrund. Ja, vad bra. Tack. Så, ser alla och hör. Ja. Då är det, vi ger en bakgrund, historik och lite motiv. Korpusens innehåll blir kärnan i framställningen, deltagarna och uppgifterna. Hantverket ska vi nämna, alltså det här att lägga upp en korpus, det är ju inte gjort på en vecka utan det tar lite längre tid. Och sen ska vi tala om hur Interfra kom till Språkbanken i Göteborg och blev tillgänglig. Och sen något om möjligheter, utmaningar och problem. Det här korpusen heter Interfra eller Interfra och det kommer sig av Interlang Française, franskt inlärarspråk. En korpus är, som ni kanske alla vet, en stor samling språkliga data. Det har blivit alltså en sökbar digital språkkorpus av svenskars och fransmäns talade franska, numera fritt tillgänglig på webben och här är länken till den. Det är alltså en samling transkriberade intervjuer och återberättelser av inspelningar på franska med parallella ljudfiler. Liksom text, transkriberad text och ljud. Sen har vi metadata som en tredje komponent och det är enkäter, anonymiserade bakgrundsdata i Excel-filer, transkriptionsprinciper och taggningsprinciper. Taggning, vi har gjort en grammatisk taggning på somligt materialet för att se vilka ordklasser som finns med oss. Ja, allt började i E-huset i Frescati för ett stort antal år sedan. De första inspelningarna gjordes 88-89 av universitetsstudenter som vi följde under 2 år i franska på universitetet. Och en grupp följdes under flera terminer och det blir en så kallad longitudinell grupp, 8 talare under 4 terminer. En annan grupp spelades in vid ett tillfälle och det blev 18 talare och det kallar vi för tvärsnittsgrupper. Men sen dess har vi byggt upp den här korpusen till omkring 2010 och de sista inspelningarna gjordes av svenska avancerade talare i Paris. De lär sig alltså, har lärt sig franska under många år och i naturlig inlärning så att säga. Idag så innehåller korpusen 800 000 ord ungefär med cirka 170 informanter. Så den har vuxit sig stor, om vi säger så. 120 inlärare och cirka 50 infödda fransmän. De flesta av de här personerna har gjort fler uppgifter per capita. Och det innebär att man får multiplicera det här med ett visst antal. Och vi har till exempel de här Eva och Yvonne som var med oss i den här longitudinella gruppen. Och där finns det 22 inspelningar per person. Men om vi nu multiplicerar här så det handlar om ungefär 622 inspelningar, uppemot cirka 700. Och på det här materialet så har det skrivits 8 avhandlingar, lika många filisavhandlingar, 50-60 kandidat- och masteruppgifter, uppsatser och 100-talet artiklar, flertalet böcker. Och finansiering har vi fått från de stora externa anslagsgivarna. Nu frågar ni er så här. Vet ni inte hur folk talar franska? Vet ni inte hur man har lärt sig att tala franska här vid universitetet eller ute i skolan? Nej, man vet mycket om det skriftliga, eller i alla fall en hel del. Därför det finns ju alltid dokumenterat. Men det är inte så många som har fångat den talade franskan i de här grupperna. Så det ville vi göra. Och då spelade vi in dem i de här olika situationerna och på olika nivåer. Och vi var framförallt intresserade av utvecklingsperspektivet.
hur man lär sig, hur man utvecklar sin franska. Exempel på frågeställningar. Kan vi hitta generella utvecklingsgångar eller stadier i hur talad franska växer fram hos svenska inlärare? Hur utvecklas olika språkliga domäner som till exempel ordförråd och grammatik? Hur bra kan man egentligen bli på ett andra språk som man börjar lära sig som vuxen? Det som är specifikt med interfagkorpusen tycker vi, det är att den ofta är longitudinellt upplagd. Man följer samma individer över tid, ofta med samma typ av uppgifter. Universitetsstudenterna, blivande lärare har vi också, det ska ni få höra om, och nybörjare. Vi började 1999 med nybörjare här vid universitetet, vilket var spännande. Och det är också ett unikt material på så sätt att vi har spelat in de här mycket avancerade inlärarna i Paris. Och de har bott där mellan 5-40 år och vi kallar dem för kulturella migranter. Ja, det här är ungefär samma sak som det jag sa. Korpusen, man kan säga att den innehåller tre stora delar. Den första delen är franska som främmande språk. Det är alltså den franska som inlärare har lärt sig genom undervisning i Sverige. Naturligtvis har de varit vissa perioder i Frankrike, men det är inte där den stora inlärningen har skett. Det har inte varit långa perioder heller. Och där har vi, och den andra delen som vi sagt ska visa, det är franska som andra språk. De här som har lärt sig i Paris genom att bo i Frankrike länge. Och sen den tredje stora gruppen, det är kontrollgrupperna. Vi har franska kontrollgrupper, alltså av fransmän, till varje som parallella grupper till de som vi har undersökt av svenskar. Vi kommer tillbaka till det. Då har vi gymnasister. Ja, vi var på Kungsholmens läroverk och spelade in under 2 år så att säga. 20 deltagare första året och 13 nästa året därpå. På universitetet så passade vi på när vi fick de första nybörjarna 1999. Vi har 18 deltagare första terminen och av dessa är 8 kvar andra terminen. Och de spelades in vid 7-10 tillfällen. Många är rena nybörjare. Det är ett väldigt spännande material att se hur de klarar att göra intervjuer på franska efter en månad här. Så det finns att tillgå. Ja, universitetsstudenterna, det var de jag nämnde förut. Longitudinell grupp om 8 personer. Och så har vi lärarkandidater. Och det är en spännande liten grupp om 6 personer som fanns här i drygt 2 terminer. Och de åkte utomlands. Vi hade utbyte med Rennes, Université de Rennes, och de var där i 3 månader. Och då har vi fångat dem innan de for och sen när de kom tillbaka. Och det här det är något som heter Stadiebråd studier och det är väldigt, det har kommit igen som ett väldigt hett forskningsområde, Stadiebråd. Och så har vi doktorander, 10 stycken doktorander som vi har spelat in här. Doktorander i franska vid SU. Ja, nu undrar jag om inte Fanny ska prata. Ja. Jag tror det och då vet jag inte vad. Jag tror så, då får vi byta plats. Ja, jag började arbeta med det här projektet i början på 2000-talet. Och då var det just med transkriptioner av de här nybörjarna som ingen nämnde. Då jobbade jag som assistent, men sen så fick jag också möjlighet att doktorera inom projektet. Och det ämne som jag hade då, för min avhandling, krävde att jag nog hittade personer som hade en högre nivå på franska än de som bara har läst här på universitetet eller skolan. Så då begav jag mig till Paris och spelade in personer, eller spelade in en del av korpusen helt enkelt, som vi kallar franska som andra språk, som ingen sa. Och där har vi delat upp dem i juniorer och seniorer. Juniorerna är 10 stycken som har bott 5-15 år Frankrike. När vi spelar in dem så är de 25-30 år gamla. Och de kom dit ungefär efter gymnasiet, kan man säga, när de var 18, 19, 20 år. Sen har vi då de här seniorerna som också kom dit på ungefär samma tidpunkt, men som har bott där mycket längre, alltså ända upp till 40 år. Och de är ju också äldre, de är 40-65 år gamla.
Det är personer som har levt större del av sitt liv i Frankrike. Och sen så lite senare, ett annat forskningsprojekt som vi hade, där vi var intresserade av hur de här väldigt avancerade inlärarna kunde hantera olika kommunikativa situationer. För så är det ju i ett andra språk, att man kanske kan känna att man klarar sig bra i en situation och sen ska man helt plötsligt ringa Telia och så tycker man att det känns jättesvårt. Och till tandläkaren i Frankrike kan vara jobbigt att ringa till. Och då tänkte vi att det räcker inte med de här intervjuerna och de här bildberättelserna, utan vi måste utsätta dem för lite knivigare situationer för att testa deras kommunikativa kompetens. Och då spelade vi in något som heter multitask-korpusen. Alltså att det är många olika uppgifter helt enkelt. Och då har vi 15 stycken som är samma. En del av dem är faktiskt de här juniorerna som ställde upp en gång till. Men det är samma typ av kategori. De är runt 25-30. Och de får göra intervjuerna och återberättelserna som tidigare. Men de får också göra flera telefonsamtal. Och de får också berätta en film online. Det är en del av Charlie Chaplins Moderna Tider. Så får de sitta i 14 minuter och vara ungefär som en sån här sportkommentator. Och bara kommentera och se allt de ser. Väldigt, väldigt kognitivt krävande. Det som är lite roligt kan vi bara inflika när det gäller den här multitask-korpusen. Det är att vi även har identiska korpusar på spanska som andra språk. Och engelska som andra språk. Så där kan man göra jämförande studier också. Alla är svenskar, utlandssvenskar helt enkelt. I Santiago, i Chile och i London. Och sen i Paris. Och sen så för att kunna jämföra våra inlärares framsteg och utveckling och nivå. Så har vi spelat in infödda talare i samma ålder med liknande utbildning och socioekonomisk status. Vi har haft ganska noggranna kriterier för att det ska kunna vara jämförbart. Och då har vi dels Erasmus-utbytesstudenter vid SU. Och det var ju sånt som spelades in i början kan man säga, inte från projektet, utan man ville jämföra universitetsstudenterna med franska universitetsstudenter. Och då var det sådana som var här på Erasmus. Och sen så spelade vi också in kontrollgrupper då för juniorerna och seniorerna i Paris. Och även kontrollgrupp till multitask. Och där har vi något färre. Men det är också för att när det gäller kontrollgrupper så behöver man generellt sett färre deltagare. Sen kan man ju tycka lite överlag, jag vet inte vad ni har för erfarenhet av olika forskningsfält. Men det är ganska låga deltagarantal i grupperna och så. Men det är ju för att vi har så mycket talade data med varje person. Och det är krävande att transkribera, det är krävande att spela in. Så att det är svårt att kunna ha väldigt stora mängder deltagare. Helt enkelt. Nu får du fortsätta. Ja, då ska jag fortsätta. Hör ni mig via micken? Ja, det verkar som det. Jag kommer tillbaka. Så, då ska vi se. Vad vi var här då. Ja, det var när jag var där, precis. Ja, nu är rubriken att göra en korpus. Alltså jag skulle tala om själva hantverket och arbetsgången. Jag bara tar upp några få punkter. Det här att hitta studenter, det är inte lätt, utan det måste man tänka igenom, hur ska jag fånga dem och så. Och få dem att delta i det här longitudinella. Det var precis det jag skulle komma till. Det är väldigt svårt att få dem att stanna kvar, för de vet i regel inte heller vad de gör nästa termin. Det är väldigt svårt att förutsäga studenters beteende. Men vi hade tur och jag gick ner till en hörsal, 40 stycken där av 80 blev intresserade av projektet. Och sen bjöd jag in dem till studion, en väldigt fin studio, lärostudion, och dit kommer 20, så det var i alla fall hälften. Och vi var ganska glada över den siffran och så satte vi igång inspelningarna. Det var första gången med universitetsstudenterna, sen kunde man ju fylla på. Men det där måste man tänka igenom, och i början hade vi ingen finansiering, men sedan mera har vi haft det, och då är det väldigt bra att ha biobiljett eller något litet arvode. Det brukar man göra numera inom det här fältet. Sen så skulle vi spela in det, och det gjorde vi. Och en fransman som samtalspartner. Och det gjordes delvis här i lärostudion med högsta kvalitet. Men också senare i Paris då hade du MP3. Ja, mindre hög kvalitet. Mindre hög, men det funkade ändå. Det gick att transkribera med. Ja, visst. Ja, och så kommer vi till transkriberingen.
Det är mycket tidskrävande aktivitet. Vi har också kontrolltranskriberat, så vi har varit måna om att det ska bli rätt. Det är inte alldeles rätt att höra, vi har varit flera stycken. Och här kan jag säga att vi har haft stor hjälp av våra doktorander, och som sen också många av dem har skrivit avhandlingar inom projektet. Så det har varit väldigt spännande teamwork. Intefra har hela tiden varit ett teamwork, så att säga, med flera personer. Ja, sen så gällde det att utföra grammatisk taggning. Alltså man ordklasstaggade delar av materialet. Det var framförallt studenterna, knappast fransmännen. Vi har några på fransmännen, men för att se hur ordklassfördelningen ser ut då, den grammatiska analysen. Ja, och senare så fick vi också till exempel anonymisera ljudfilerna. För det är ju viktigt. Ja, det hör till dagens ämne. Ja, och innan jag lämnar ordet till Fanny så, så kan man fråga, varför språkbanken då? Varför hamnar ni där? Ja, det var, jag visste att de fanns, och vi hade alltså börjat tidigt, och allt det här materialet låg i filer av olika format. Och nu gäller det att homogenisera allt det här och få det möjligt att bearbeta. Och då hade jag en kontakt i Göteborg på Språkbanken, och Språkbanken kunde erbjuda lösningar, till exempel att konvertera korpusen till XML-format. Ja, Språkbanken, jag vet inte om du känner till det, den ligger vid Göteborgs universitet, är en nationell enhet där, och de har ju uppdrag att samla in, utveckla och tillgängliggöra språkliga resurser. Och jag började säga, och det här började med korpuslingvistiken redan under 1960-talet. Och då kan man säga att Intefra bor numera grannen till August Strindberg. Den Strindberg finns där också. Och här sitter Gunnel Engvall som har lett arbetet med nationaluppgåvan. Det här tycker vi är jätteroligt. Språkbanken har ju mest svenskt material, så vi är lite unika med Intefra. Ja, eller hur? Jag tror inte vi vet någon annan. Och de tyckte det var spännande. Ja, de kunde alltså hantera, lagra, bevara och ta hand om och göra Intefra tillgänglig. Och den blev tillgänglig nu för ett år sedan ungefär. Och det är inte bara så att materialet finns där, utan man kan också arbeta direkt med korpusen online via en plattform, som det heter. Plattformen KORP passar ju bra. KORP, och som tillåter användaren att söka på ord, strängar av ord, och få fram statistik i förstone. Ja, och det här ska Fanny nu få prata om. Jag tänkte, så då går jag. Vi ska se hur det ser ut. Ja, just det. Förlåt, du skulle. Det kanske inte att jag fortfarande har på presentationen. Alltså, har du inte nätet på? Jo, nätet är inte på. Jag ser den sidan. Jaha. Men kanske presentationen fortfarande uppe. Då får jag stänga ner presentationen. Oj, ja. Ja, bra. Nu är den där. Ja. Ja. Så ska jag komma ihåg att hålla i micken. Jo, här ser ni. Så här ser det ut när man kommer in på Språkbanken. Och först så finns det en beskrivning av Intefra-projektet som man kan klicka på här. Och då kommer man i fri så här till vår hemsida, Romanska och klassiska institutionen. Men där finns en ganska omfattande beskrivning av korpusen på engelska. Och sen kan man gå ner på det här downloadables. Och då kommer vi till något som heter transcription files and audio. Och här har vi alltså själva råmaterialet. Ja, precis. Och då har vi, ja, nu ser man förkortningar då. Och det är på C till exempel, det betyder kontroll. Så det är vilken grupp det är. Och sen så är det koder för vad det är för typ av uppgift. Och vilken individ det är. Och det, allting är pseudonymer. Så till exempel Kat står för Katarina och det heter inte den personen egentligen. Så jag kan bara visa lite hur man kan göra. För vi har ju både då textfiler och mp3-filer där. Så att man kan både
Ska vi hitta någon lite rolig? Jag tänkte vi kunde ta någon nybörjare. Det är alltid lite tacksamt att lyssna på. Medan du letar så kan jag säga det här med ljudet. Det spelades ju in på stora band eller vad man sa förr i världen i lärostudion. Sen fick vi ju digitalisera det också. Alltså det har varit mycket med digitalisering om man säger så. Här har vi då Robert som är nybörjare. Men nu kanske inte ljudet där fungerar. Vi ska se om det... Om du sätter där högtalaren. Ja. Är ljud här? Ja, den ska vara på max. Men det hörs inte. Men det borde höras. Normalt sett så kan man i alla fall lyssna på dem. Jag gjorde det för lite tag sedan. Är det någon högtalare som fattas eller? Jag sätter på en. Om du klickar på högtalaren där då, ser du den? Om du tittar på stora skärmen här. Ja, nej, då blir den av. Då blir den av, okej. Okay. Jag tror att den är på här. Var den blå? Så jag tror att det handlar om kanske någon koppling. Den blå där. Den blå. Den högra till höger. Den högra är ljudet på den vänstra. Om du sätter dig. Allting är väl på. Ja. Sätt dig där också. Ja. Jag tror att det handlar om kopplingen till den här. Men den blå där måste väl till höger och sen ta bort paus. Nej, det är inte paus utan den är igång. Men det är bra att alla goda krafter hjälper till här. Ja, nu måste vi få. Ja. Ja, den där kan det vara kanske. Men där nere då, högtalaren längst ner. Programmen som vi brukar få, den har du varit på. Yes, och den är på max. Ja, vad synd. Men här finns det då i alla fall ljudfiler. Ja. Jag har tjuvlyssnat. Du har hört. Ja. Ja. Det hade varit roligt att kunna spela upp. Men då kan vi i alla fall få se transkriptionsfilerna, hur de ser ut. Och det ser ju alltid lite speciellt ut. För att man har ju dels så här referensrader på sidan för att verkligen kunna ge exakta referenser till var i transkriptionen man hittar olika saker. Det är väldigt fiffigt också när man sitter och jobbar tillsammans, för då kan man säga så här att ja, men titta här på linjen 0270 till exempel, där hittar man det här fenomenet och så. Och sen så finns det ett antal olika tecken också som har att göra med pauser och med omstruktureringar. Det har att göra med om det är simultantal eller inte. Och så. Så det ser lite kryptiskt ut, men man lär sig det ganska snabbt. Det är sånt som vi sätter på med när vi transkriberar. Och där har vi ju principer som vi har låtit oss inspirera. Och de finns ju också, kan vi säga, bland downloadables då. Så har vi dels transcription principles in English, shortlist tagging in English och manual for metadata in English. Och sen, alla de här filerna, det är metadatafiler där vi får väldigt mycket uppgifter om informanterna i de olika grupperna. Så om man tar till exempel beginners här, vi såg ju nyss Robert då som är nybörjare. Så kan vi gå in i en och titta vad vi har där. Och då kan vi söka på... Nej, men då kan man se till exempel att okej, här har vi en som heter Ann. Vilka uppgifter vi har med den personen, när det spelades in, antal ord, hur lång själva inspelningen är, men sen också uppgifter om den individen, till exempel hur länge den har läst franska, när den kom till Frankrike, om den har varit där, vad den kan för andra språk, vad den har för modersmål, vilka andra språk den kan och så. Så här finns väldigt mycket uppgifter om de informanter som ligger ute. Så på det sättet så är det ganska komplett information även för de som inte känner till de här på det sättet som vi gör. Men sen så kan man ju också göra det som ingen nämnde, att gå ut i korp och göra sökningar med korpuslingvistiska verktyg. När vi har arbetat med korpusen under alla de här åren så har vi ju arbetat ganska mycket med manuell analys.
Vi har inte gjort några, vad ska man säga, vi har inte använt korpuslingvistiska metoder, automatiska sökningar och sånt. Det har vi inte arbetat med. Men det är ju det som är så fint nu med det faktum att den ligger på språkbanken, att man även kan göra den typen av sökningar och på det sättet ta tillvara den här enorma kvantitativa potentialen som korpusen har, eftersom att det är 800 000 ord. Det är mycket. Det finns några talspråkskorpuser i Frankrike, till exempel Capex, och den har väl ungefär 1 miljon ord, så det är inte så stor skillnad. Det finns inte så stora talspråkskorpuser i franska. I engelska finns det otroligt många fler. Då kan vi gå ut här i korp så kan jag visa hur man kan göra en sökning. Och vi har själva inte börjat bruka det här särskilt mycket, utan vi hoppas på att andra börjar göra det nu och att vi också kanske kan locka till oss forskare som vill arbeta med interfra på det här sättet. Det är det som är spännande. Ja, vi har en som sitter i salen och som vi har jobbat lite med korp, Björn Hammarberg. Som har en egen korpus, ASU-korpusen. Ja, en svensk inlärare. En svensk inlärare. Som lär sig svenska alltså. Ja, så där har Björn har gjort intressanta analyser där med Excel-filer. Och då kan ni se här först att man har valt interfra. För att det är så, man kan även välja interfra taggad. Men det är samma sak, så det är ingen idé att kryssa för den. Det är bara det att där har vi interfra med de här grammatiska kategorierna. Så det skulle bara bli dubblerat om vi valde den. Och sen finns det inte fra svenska också. Den vill vi inte ha nu om vi vill söka på ett franskt ord. Men det är faktiskt så att med vissa av informanterna i Paris så har vi även gjort inspelningar på svenska för att höra hur är deras svenska? Hur blir den efter 30 år i Frankrike till exempel? Och också se om det finns vissa saker i deras franska som beror på att de kanske har en speciell talstil, till exempel när det gäller flyt i svenska. Så det kan vara intressant att ha som jämförelsematerial. Men nu tänkte jag visa en sökning av ett franskt ord. De flesta kanske har hört det här lilla ordet. Alors. Och då kan jag välja här. Jag skriver in alors. Nu tar jag på enkel sökning. Det är ungefär där jag befinner mig just nu. Nej, men jag kan använda utökad också. Ja, men inte avancerad. Och så väljer jag då hur jag vill få det redovisat. För man kan nämligen få statistik redovisat på olika sätt, och då väljer jag till exempel grupp, för det kan vara intressant att se, använder man mer alors hos universitetsstudenterna än gymnasisterna? Ja, det kan man ju tänka sig att man gör, men det kan vara intressant att få den här indelningen, kvantitativa indelningen per grupp. Och sen kan jag även välja intervjuad om jag vill se vem i korpusen använder alors mest till exempel, och kunna gå in och söka sen i specifika användningar som den här personen gör av alors. Så vi gör så där. Och så tar vi sök. Och då ser vi att vi får upp 2961 träffar i hela korpusen. Och då ser vi här. Där får du komma. Ja. Och då ser vi dels vilket ord det är du har dialog hela tiden, men sen vilken grupp det är i. Om det är till exempel hos L, det är de longitudinella, eller hos nybörjarna, eller hos R, vilka är det nu igen? Ren, lärargruppen. Mm, precis, just det. Renfolket. K, kontroll och sådär. Och så kan vi se till exempel här, att här finns det en flera personer, både Eva och Yvonne, de nämnde tidigare. Ja. De har mycket alör, de har producerat, så då kan vi bara gå in här på Yvonne till exempel. Och då får man upp alla hennes användningar av alör. I kontext, det man kallar för i konkordanser. Alors il dit à madame, alors 8 heures, il prend la voiture pour y aller. Och, ja, il prend. Det är ju sådana här typiskt inlärarfel. Det heter ju il prend. Men det är just typiskt på de här nivåerna. Att man inte riktigt får till det. Och det har ingen forskat mycket om. Intressanta former, de där små. Il prend. Och då kan man ju sen, jag tror att man, jo, man kan gå in till och med och få... Nej, man kan inte gå längre än så. Men då ser man också här i den här rutan exakt i vilken aktivitet det är, vilken intervju, vilken grupp som man får data för det här, den här specifika kontexten då. Så ja, ett exempel på hur man kan använda korp. Nu är det ju så att man kan inte använda alla funktioner i korp på interfra. För att korp är utvecklat för svenska språket.
Så att om man skulle ha en svensk korpus så skulle man kunna använda, man skulle kunna söka på specifika grammatiska kategorier ännu mer. Men korp är ännu inte utvecklat för franska på det sättet, så man får söka på ord och man får söka på ordkombinationer. Men vi kan ju få frekvensstatistik, vi kan få såna här kontexter. Men det finns vissa begränsningar då på grund av att verktyget är utvecklat för svenska. Och för svenska är det ett fantastiskt verktyg. Och för oss så är det ju ändå, det ger en hel del intressanta upplysningar ändå. Ja, var det något mer vi ville visa kring språkbanken? Jag tror vi har... Ja, för då går jag tillbaka till presentationen här. Ja, och så ska vi försöka... Nej. Men ni får ju, jag räknar med att ni kommer att gå in nu direkt, ja, efter presentationen. Ja. Och det är enkelt, för det är bara att gå till hemsidan, den där downloadables första grejen, transcription, sen sound files. Hemskt lätt hanterat. Just, jag skulle ta det med. Hur är det problem? Och det tar jag hand om. Precis, det får du ta in. Ja. Jag ska försöka. Så hörs jag igen. Ja, det gör jag. Så då. Ja, det här var det. Då ska jag gå bort. Jo, problem, utmaningar och juridiska frågor och sånt. Det här är ett område som vi ju absolut inte är experter på. Men vi har vidtagit vissa åtgärder och jag tror att det var bra att vi gjorde. Alltså nästan samtliga har utav informanterna, inlärarna och transmännen, har gett oss medgivande intyg att vi får använda det här materialet till i vetenskapligt syfte. Det är mycket enkelt sådant. Det var viktigt att vi gjorde. Personuppgifter har vi i form av skriftliga enkäter om bakgrund, motivation, studier och förkunskaper. Det var det som Fanny visade alldeles nyss i de här Excel-filerna. Det kallar vi för metadata. Och det finns också på hemsidan. Vi har också, som vi sa, anonymiserat ljudfilerna och transkriptionerna också. Det var ett ganska kinkigt arbete. Och så har de pseudonymer, alla våra informanter. Sen kommer vi in på det mer problematiska, och det är upphovsrätten. Och då ska vi se om Jonas håller med här. Nej. Vi får klara oss ändå. Då får vi bara. Ja, vi har diskuterat med två jurister. Jonas Holm den ena och Cecilia Argård den andra. Och Cecilia sa att hon skulle komma och... Ja, men där sitter du ju. Tack. Ja, då klarade vi oss jättebra. För det var en väldigt fin lösning som du kom med, tyckte jag. Vi kan ju börja prata och sen så får du korrigera oss eller bekräfta. Upphovsrätten i det här är knepigt, men en spontan reaktion från Jonas Holm, som är jurist på här på universitetet, det är att det är deltagarna som har upphovsrätten. En röst från Göteborg: ytterst tillfaller upphovsrätten de som har skrivit texterna. Den personen visste inte att det inte var skriftligt material. Och det är ju samma faktiskt, de sammanfaller. De sammanfaller absolut. Och så länge texterna uppnår verkshöjd, alltså att det är något sådär, ja, det där är ju att diskutera, jag kan inte ge mig i diskussion på det. En annan röst var att det är ägaren, leverantören, och då skulle det vara vi och universitetet som bestämmer och avgör hur rättigheterna ser till. Det sa man i Göteborg. Så jag liksom citerar lite olika röster. Vi har gjort så att den är fritt tillgänglig, men man måste ange källan, det har jag lagt till på allt man skriver om det här. Och sen finns det andra lösningar, citatkorpusar, där man får ta citat. Den är uppbyggd genom att det är citat, inte fullständiga texter, för det har de inte haft rättigheter till. Det här var också språkbanken. Man kan kasta om meningarna, det gör de där nere. Och för oss var det uteslutet, eftersom vi vill titta på diskursen textlingvistiskt och inte bara morfologiskt, alltså formerna. Så att vi har inte omkastade meningar. Vi vill naturligtvis ha intervjuerna och berättelserna i sin helhet. Användare tecknar licens. Ja, det är ett sätt att hantera det hela.
Och då är det korpusskaparen som ger licensen. Det går via språkbanken, men man får då hjälp med att skapa licenser. Det tyckte vi inte heller var så bra. För att det är mycket jobb och fan, och det har annat att göra än jag också. Så och det blir ju inte öppet heller då på samma sätt. Då är det inte komplicerat längre. Då blir det en tröskel. Och det, jag tror att den tröskeln gör ganska stor skillnad. Och sen är det så att alla delar i en korpus behöver inte vara öppna. Det säger sig själv, man kan stänga vissa delar om man så vill. Man kan också ha skyddade korpusar och då är det också korpusskaparen som tillfrågas. Så det är vad vi har genom vår enkät fått fram. Men då var vi här och träffade Cecilia Argård, jurist på universitetet. Och då handlade det om personuppgifterna. Det finns ju personuppgifter i det här materialet. Både i enkäten och Excel-filerna och i intervjuerna kan man säga. Och det, får jag bara lägga till en sak där? Att om man går in på Språkbankens hemsida och tittar i metadatafilerna så finns det ju inget sätt att kunna förstå, eftersom att allting är anonymiserat, så kan man ju inte förstå vilka de här personerna är. Det är viktigt att säga. Det är ju helt, det är bara pseudonymer där. Ja. Det som är kvar det är ortsnamnen. Ja, i intervjuerna. I intervjuerna. Och det, Bitta Tullinge. Precis, och Åkersberg och vad det är. Vem sitter och letar efter? Ja, det är klart idag så kan man. Ja. Ja, vi tror inte att det är något större problem. Nej. Då är det så här att det finns något som heter personuppgiftsansvarig. Och det kan vara juridiska personer eller myndigheter som behandlar personuppgifterna i sin verksamhet. Och det skulle i det här fallet vara universitetet. Och sen finns något som heter personuppgiftsbiträde som behandlat personuppgifterna för den personansvariges räkning. Och då blir ju det Språkbanken i Göteborg. Så behändigt tyckte jag. Mm. Och sen får de här två parterna skriva ett personuppgiftsbiträdesavtal. Mm. PBU-avtal. Mm. Så att, vad säger du Cecilia? Säger att du har helt rätt. Bra, då har jag förstått det. Ja, det där blir ju spännande. Och jag har skrivit till vår kontakt Martin Hammarstedt i Göteborg och berättat om det här. Och då sa han att han skickade det till sin chef, Lars Borin. Men Lars Borin svarar inte alltid fort. Det får man vänta. Ja, så det, precis, ja, men det är där vi är egentligen. Det är där vi vill berätta ett sånt avtal med Språkbanken och på så sätt lösa den här situationen. Och sen hade vi Jonas Holm, alltså J. Holm här. Och han kommer att hålla ett föredrag 6 april här om EUs dataskyddsförordning bland annat. Mm. För maj 2018 då blir det hårdare regler i hela EU kring sånt här med personuppgifter. Har vi fått höra. Mm. Ja, då ska vi se. Vilka kan använda Intifra? Precis, varför ska våra data vara öppna? Ja, just det, precis. Och då menar vi studenterna, naturligtvis studenter, vi har några här. För kandidat- och masteruppsatser. Doktorander, gärna flera. Hur många är det som har skrivit hittills? Åtta har skrivit och lika många filisar. Ja, just det, alla publikationer, jag har ännu inte sammanställt. Mm. Det finns väl en del på hemsidan? Det finns under NIVA, alltså det finns på hemsidan, publications. Och då hamnar ni på DIVA här, alltså här. Bibliografierna, vad säger man? Databasen för publikationer vid Stockholms universitet och andra. Det är väl också ganska. Och där finns vi, men det är ju inte sorterat. För jag tänkte man kunde göra en fil med alla publikationer som använt interfarmaterial. För det frågar folk efter lite grann ibland. Mm. Och det kunde vara bra. Då ska vi se vad vi är där. Ja, lärare, inte minst. Lärare, du tar in i undervisningen. Ja, men det är ju jättebra. För dels i de kurser som jag har i andra språksinlärningsteori. Där kan man ju lätt ta in det här materialet. Men man kan även ha det i grammatikundervisningen. Man kan ha det i muntlig framställning för att ge exempel och resonera kring och sådär. Så jag tycker att det är ett väldigt användbart material i undervisningen. Och det tror jag fler skulle kunna använda också. Absolut. Och jag tror Gian, Ygg gör det också. Mm, absolut. Sen har vi forskare i franska förstås, andra språk, språkdidaktik. Och nu kan vi nästan börja göra historiska undersökningar, diakroniska. Hur talade de här lärarkandidaterna 1992?
och hur så spelar vi in nu. För att det har ju hunnit bli en viss tid emellan här, så det kan ju vara intressant. Ja, och sen vill vi hänvisa till att det finns en stor annan korpus ute på nätet med engelska, holländska, belgiska korpusar, alla i franska L2. Och det är ett fantastiskt fint material och snyggt upplagt. Det heter Flock. Flock, och det är Southampton där man börjar med Florence Miles och de som har gjort det. Kan livligt rekommenderas. Ja, vad har vi? Jo, men vi hinner. Det gör vi, va? Ja. Anna Sandell, en avhandling. Syntaktisk komplexitet och berättelsegrammatik, textuell kompetens, Nathalie Kirschmeier. Dislokationen, det är den där, ni vet. Mégant, je les oublie. Mina handskar, de har jag glömt. Och det är väldigt vanligt i franskt talspråk. Hugues Angèle har skrivit en avhandling om den konstruktionen. Sen har vi morfologi och syntax, genus och determinanter, adjektiv kongruens, allt som har med kongruens inom nominalfrasen. Och det har vi en avhandling, Eva Lindström. Nej, vad gjorde du då? Nu hoppar jag lite så det blir tjatigt. Vi hade tempus och aspekt, det var Maria Kielstedt, det var den första. Ni vet, det är svårt i franska. Tempus och aspekt, då får du rätt. Så. Ska det vara imperfekt eller ska det vara passé composé? Det fortsätter man att veta om. Och här har vi då inlärarnas syn på det hela. Och sen har vi diskursmarkörer, Victorin Hancock. Och sen har vi formeluttryck. Det var någonting det. Det var mitt avhandlingsområde. Och det var ju därför jag behövde de här svenskarna i Paris. För att det handlar om fasta ordkombinationer. Att man till exempel på franska säger man ju prendre le petit déjeuner, ta, frukost, men have breakfast på engelska. Det är de här idiomatiska kombinationerna som är ganska godtyckliga. Men väldigt viktiga för flyt och ja, infödd likhet. Men svåra att tillägna sig. Så det undersökte jag. Och sen så har jag även andra aspekter. Det, ja, det ingår ju ordförråd helt enkelt. Och där har jag även Kristina Lindqvist undersökt enskilda ord mer. Med kodväxling och L3. Det var tack vare henne som vi satte igång med Excel-filerna. Och gjorde alla här noggranna kartläggningen av vilka bakgrundsspråk som fanns med. Och så att vi hade ordentliga bakgrundsdata. Det är det som är L3. Ja, förlåt. Ja, L3, tredje språket. Här ser jag att vi har skrivit upp utvecklingsstadier. Det har vi gjort flera undersökningar kring. Det var så det började med Susanne Schlüter nere i Lund också. Så vi publicerade någonting om stadier i franska inlärning. Och här har vi också avancerad andraspråksanvändning. Vi har haft ett stort projekt betalt av RJ, Riksbankens jubileumsfond. Och under 7 år med Centrum för tvåspråkighet, spanskan, engelska och romanska språk. Och vi håller just på att skriva färdigt resultatboken som ska komma på Cambridge University Press. Så det är lite snart examensstämning där. Och det som du och Klara fortsätter med, det är individuella skillnader. Precis, men där har vi väl inte använt så mycket av interfrågan. Nej, det är lite snarare en ny forskningsgren inom vårt fält på institutionen där vi undersöker hur psykologiska variabler som personlighet och motivation och identitet påverkar språkinlärningen. Då samlar vi in nya data. Klara är i Paris. Ja, vi fortsätter att resa dit. Då ska vi se. Jo, jag tänkte börja få avsluta det här seminariet, alltså den här delen som inte innehåller så mycket diskussion, med ett citat ifrån en av de mer kända SLA, Second Language Acquisition-forskarna, nämligen Nick Ellis. Och jag hittade häromdagen det här citatet. Och då var det på engelska, men nu har jag tillåtit mig att översätta till svenska. Jag tyckte du kunde stämma in här på vårt material. Om språkinlärning äger rum i det sociala, kognitiva, språkliga ögonblicket behöver vi fånga alla dessa ögonblick så att vi kan studera dem objektivt. Vi behöver stora, täta, longitudinella korpusar av språkanvändning med ljudio, video, transkriptioner med många lager av annotationer. Så att vi kan dela med oss av detta i öppna arkiv. Vi behöver dessa ögonblick i tillräckligt tät mängd så att vi kan kartlägga inlärarens användningshistoria och utveckling. Då tyckte vi att det stämde väl in på det som vi har försökt göra och fortsätter att göra.
Ja, tack för det. Vi har också en liten logga. Så, tack. Svea Marianne heter hon. Kan ta frågor själva. Ja, ja. Men jag tänkte om jag skulle rusa runt en mikrofon. Ja, jag ställer mig här borta. Om det finns frågor. Jag hoppas det. Ja. Hej, Margareta Ödmark, Ida Akvarie och jobbar på avdelning för arkiv och registratur. Vi har sett. Ja, vi har sett. Precis. Ja. Ni har anonymiserat materialet och satt liksom koder, beteckningar för alla. Men var har ni utav koderna någonstans? För de har ni väl inte på språkdatabanken? Nej, alltså förklaringarna till dem. Ja. Nej. Du menar vilka namn som egentligen är precis. Ja, just det. Nej, men det är en mycket bra fråga. Nej, men det har vi i vårt arkiv. Okej. Och då är det pappersarkivet? Ja, visst. Ja. Och det där kan jag ana att man borde ta tag i och göra mer systematiskt. Exakt. Ja, nej, det är en typ av fråga om hur skarpa underlag här. Tack. Ja, ja, bra. Nej, men det är sånt där som vi behöver, tänker jag igenom, så vi återkommer, tycker jag. Vi har ju det liksom i vårt egna. Absolut. Vi måste se till att få allting på samma plats. Det är ju det. Det kan vara lite spritt. Det står men i min kalender. Vi har ju materialet, ja. Så det går att rätta till. Ja, det står på min do-lista att jag ska samla. Det är bra. Ja. Hej, Eva heter jag. Jag skulle bara vilja veta den tekniska utrustningen. Det fanns ju väldigt bra här. Men när du har spelat in då i Frankrike, vad har du använt dig av? Har du använt dig av? Jag har använt mig av MP3-spelare. Den har i och för sig haft ganska bra kvalitet för den tiden. Det var 2007 och 2008 som jag var där och spelade in. Så att det finns, så det är ju inte tillräckligt bra kvalitet skulle jag säga för att studera liksom fonetiska distinktioner och så, men absolut tillräckligt bra för att vi har kunnat transkribera och man hör allting och det är absolut inga problem att höra och lyssna på det. En MP3 vanlig spelare? Ja. Okej. Okay. Och det är för att vi har inte haft något fokus i projektet. Det kan ju vara viktigt att lägga till att just fonetik har inte varit något fokus inom vårt projekt, utan vi har varit på med grammatik och lexikon och diskursiv kompetens. Hade vi haft någon i projektet som var fonetiker så hade vi kanske inte gjort den typen av inspelningar. Jag tycker att det blev förvånansvärt bra. Jo, det är rätt bra kvalitet, tycker jag. Ni får gärna gå in och lyssna på det. Men jag tycker det fungerar rätt bra. Och prosodi skulle man säkert kunna studera i alla fall. Och det större materialet, det är gjort i lärostudion. Mm. Och det är högsta kvalitet. Och där hade vi stor hjälp av Kent Andersson. Mm. Sen har vi digitaliserat det. Det låg ju på band. Ja, fler frågor. Nej, men ni kanske sa någonting om det, men det är klart att man är spännande. När man lägger upp sånt här så vill man ju veta hur använder de och vad gör man. Och statistik runt det vet du att folk frågar efter när de har lagt upp det. Hur har ni gjort där? Vet ni varje gång någon går in? Ja, jag kan säga det för jag ville ha samma fråga ställd. Jag ringde till Martin och han sa att från 1 mars till 16 mars ungefär så hade det varit 30 besökare. Ja, men då var det jag några gånger. Ja, och det var det 7 eller 10 olika. Han kunde se om det var samma eller olika. Och så jag blev ganska imponerad. För så många trodde jag inte. För det är ju en speciell kollis, får man säga. Var det du menar med statistik? Ja, ja. Och där är det viktigt just att tänka på att sprida det här internationellt. För att i Sverige så är vi inte så många som forskar i franska som andra språk. Det är framförallt i Lund och här och lite i Göteborg. Men ute i vida världen så finns det ju en stor forskargemenskap kring det här. Och Interfra har ju funnits så länge så den är ju ganska känd. Så att det finns säkert en hel del forskare som håller på med franska som andra språk som gärna skulle vilja kunna söka Interfra så, och kunna lägga ihop sina egna data med Interfra till exempel. Så. De ville ha oss i den här flockgruppen i Southampton i England. För där är det många olika nationaliteter. Det är väldigt intressant. Men då har vi inte
använt samma miljö, clan, när vi gör det här. Utan vi har först Benny Brodda och sen XML. Så att vi har inte samma... Helt andra transkriptionsprinciper. Precis. Så det blir... Men jag tror att det finns så mycket duktiga datalingvister. Jag tror man kan konvertera ännu en gång och lägga det i clan. Men det känns... Nej, men man skulle ju kunna få ihop väldigt mycket data om man lägger ihop allt som finns där med vårt. Men jag tror att vår är den största av de franska kodiserna. Den största enskilda, ja just det. Nu kommer det väldigt intressant nytt material, lärmsnapp och sånt. Alltså, då, men det är inte lika stort. Nej. Det är bra, det är bra för mig. Ja, har du mer av det? Får jag följa upp med en fråga då som anknyter till det? Om ni har sett... Om ni har några användare i Frankrike, alltså infödda franska lingvister. Jag vet att i Frankrike är man väldigt intresserad av hur franska språket sprids utanför Frankrike. Man har den här veckan för frankofoni och sådana saker. Så det vore ju spännande. Kan ni se varifrån de här användarna... Inte ännu, vi får ta det. Vi får fråga Hammarstedt, ja visst. Så det tror jag man kan. Det brukar man ju kunna. Visst, men vi har inte hunnit dit ännu, men det ska vi göra. Ja, sen har vi ju, nu kommer jag inte ihåg, vi har ju skickat material till somliga kollegor innan vi var på Vi har ju ganska god kontakt. Och vi har väldigt mycket kontakter där nere. Men alla lägger upp sitt. Men nu har vi ju andra möjligheter att visa att det här finns. Så att vi får se om vilken utveckling det blir. Och sen får vi ju jobba på också just att nu när det ligger öppet så tror jag vi måste jobba ännu mer på att sprida det. Det känns viktigt eftersom att det är så pass stort och det finns sådana möjligheter med sökverktygen och så också. Så känns det som att det är viktigt att det kommer till användning. Vi får göra som ESF. ESF är ett stort projekt som leddes av Clive Perdue och Wolfgang Klein under 80-talet. Och de, European Science Foundation står det för. Och de har ju lagt ut sin stora korpus. Och gjorde mycket reklam i början av det. Jag kan få säga en sak. Jag har hållit på med tryckta texter, moderna romaner. Och dels vet jag vilket enormt jobb det här är. Och sen måste jag ju lyckönska er till att ni har kunnat göra det offentligt. Mina tryckta moderna romaner är copyright skyddade. Så att jag får inte lägga ut dem. Alltså jag kan ge enskilda rader, men jag får inte ge hela texterna, för då är den franska lagstiftningen så stark. Så att det här är ett enormt jobb ni har gjort. Ja, väldigt fint. Så jag väldigt goda medarbetare. Björn Hammarberg heter jag. Jag har hållit på med, eller håller på med, en någorlunda jämförbar korpus över inlärare svenska, alltså folk som med andra modersmål som lär sig svenska. Och vi har haft en hel del samarbete under åren om de här sakerna. Jag har min korpus då i ett annat format, också på Språkbanken, men inte riktigt samma format som det här. Nu är min fråga, kan ni med den här korpusen gå vidare från att bara titta på den och få statistik till att plocka ut, analysera data och så att säga omvandla primära data ifrån korpusen till forskningsmaterial? Alltså plocka ut exempel, eller till att börja med analysera exempel, gruppera dem efter era aktuella forskningsbehov, få fram exempel, infoga dem i publikationer etc. Det leder till hela. Kan man göra det med det här också? Ja, det hoppas vi ju verkligen. Jag vet inte, det är lite, till exempel jag såg, du skrev ett mejl till mig för något år sedan eller två. Hur du hade jobbat med KORP och med Excel-filer.
Ja, det var en idé som riktigt har satt i verket ännu för att jag har tittat lite på korp men inte kommit så långt med det. Nej, just det, och vi har inte hunnit dit heller. Men om man säger så här, så korpisen är ju helt öppen så man kan ju bara ladda ner alla filer, alla transkriberade filer och klippa och klistra dem hur man vill eller alltså för du sa att man kan föra in det i publikationer till exempel. Alltså det här är precis som innan vi hade, när vi hade allting på vår egen server. Och vi gick in och vi jobbade med filerna hur vi ville. Det här är precis likadant. Så att... Ja, men då gäller det att hitta bitarna först som man ska ha. Ja, och det kan vi ju göra genom att vi kan söka på konkordanserna alltså efter det. Men sen som jag sa, vi kan inte söka på grammatiska kategorier. Till exempel verb i presens. Så kan vi inte söka. Men däremot så kan vi ju söka på just ord, ordkombinationer. Vi kan ju om vi vill ha en just form som il prenne till exempel. Då kan vi ju söka på den. Och så kan vi hitta... kontexterna. De vet om att vi skulle vilja ha en mer mäktig analysapparat. Så att vi ska ställa vissa frågor här. De ska kanske kan utveckla det. Ja, så får vi se. De har ju fått lite frågor av dig också. Jo, ja. Du har lagt in i ITG, eller hur? Ja, precis. Ja, en annan miljö. Det kan man göra vissa saker som är ganska trevliga att kunna göra. Ja, det är väldigt... Jag har inte sett i kort ännu, men alltså, problemet är att man, ett typiskt svar som man får ifrån språkmarken att ja, det där har vi på vår att göra-lista. Ja, just det. Jag känner igen svaret. Det då? Ja, det får man ju definitivt svar på. Men vi är ändå glada att vi är där. Ja. För det känns tryggt. Det tog några år, men förra våren blev vi jätteglada. Ja, visst. Nu är det ute. Ja, så det är det vi är glada över. Ja. Jag hade en fråga till. Hur valde ni ut materialet som skulle spelas in? Hur vi valde ut deltagare till exempel? Nej, inte helt utan materialet som ska spelas in. Alltså vilken typ av uppgifter vi ville göra, om det var intervjuer eller om det var... Alltså där utgick vi ganska mycket från vad som är brukligt inom vårt fält, vad man har gjort. Jag kan tänka mig att när vi började med intervjuer och bildberättelser så var det sånt man... gjorde det var ofta inom andraspråksforskningen. Ja, visst. Dels ville man alltid ha intervjuer för det så kallade naturliga data. Det var viktigt. Och sen hade man ett ämne då? Alltså. Man hade, vi gjorde listor på, vi kallar det för semi-directed, semi-directed. Så att intervjuaren hade ju sett det, 9-10 temat som fanns, som han kunde ta om han ville. Och det gjorde han. Så att det är därför de är ganska strukturerade de här samtalen. Så det hade vi förberett naturligtvis. De kunde inte bara ta vad som, om vi säger så. Men då kan man säga, jaha, det är ju inte naturligt. Men det blev väldigt naturligt där nere i lärostudion. Och de gav förtroende, dock inte på ett känsligt sätt. Och då har vi funderat över om det här är känsliga data. Men vi tror att det är väldigt alldagliga konversationssamtal och ämnen. Så det är knappast kontroversiellt. Det är inte om religion, det är inte om politik i princip, inte om en. Det är inte om sexuell läggning eller så. Så att, det är ju mest ett sätt, eftersom att vi inte är sociologer, så det är ju mest ett sätt att få dem att prata. Sen är det ganska intressanta sociologiska data ibland, men det är ju främst ett sätt att komma åt deras talade franska. Så de får prata om sina studier, sina hobbies, sin familj. För att få igång dem, helt enkelt. Och sen bildberättelserna, då hade jag med flit valt ut en bildberättelse som där de var tvungna att prata i pluralis också. Med tanke på il pan, il prenne och den här alltså, franskans rika verbmorfologi. Så då, och den heter Soirée dramatique och sen hade vi videofilmer också korta som de fick berätta. Och då hade vi också tänkt igenom vilken grammatik, eftersom vi började vara mest intresserade av det. Så det hade vi tänkt igenom. En uppföljande fråga till dig också då, om det materialet, alltså bildmaterialet och det. Jag kommer ihåg att Camilla Bardin pratade också om det, att det var ett problem för att det var ofta copyright skyddat. Så det kunde man inte lägga ut, så det material som har använts för att liksom solicitera. Jag tänkte på detta igår. Nu råkar det bara så att det är min man som har åstadkommit de här bande dessiné i ett häfte. Okay. Och han har sagt ja till det. Men egentligen är det de som var tecknarna i det häftet, som var konstnärerna i Strasbourg, som borde
har gett sitt medgivande. Men då, ja, då får man väl gå vidare. Men finns det med i metadata? Nej, det är liksom, på det går för vi har inte lagt ut. Man hänvisar till källor. Det här har vi använt. Ja, just det. Nej, men alltså, bilden har vi inte lagt ut ännu. Jag tänkte på det. Att vi för även om själva bilderna skulle vara copyrighted så skulle man kunna ha det i metadata att det här materialet har det är en bra fråga och jag tänkte på det igår kväll och har inte hunnit ge svar eller fundera på det. Det var något jag skulle säga just det. Ja. Om vi inte har några mer frågor så tycker jag att vi tackar med en rungande applåd. Tack så mycket. Token för vår tacksamhet. Kasse, att lägga vidare studier i och bära med er ut i världen. Ja, vi tackar för det. Jättefint. Tack så mycket. Tack. Ja, då så. Ska vi se.